Vi ska i den här videon titta på area, vad det betyder och hur man räknar ut area på de mest grundläggande figurerna. Area betyder det som vi har inuti en figur, alltså ytan i en figur. Skulle man titta på pappret så betyder det att hela papprets yta är papprets area. Ofta utgår man från den här lilla figuren som är en ruta där det är 1 cm åt varje håll, alltså en kvadrat med sidan 1 cm. Den här lilla figuren är alltså 1 kvadratcentimeter. Och då har vi 1 cm åt varje håll och 1 gånger 1 är ju 1. Så då får vi 1 kvadratcentimeter. Så när man mäter i centimeter så betyder det alltså hur många såna här små kvadrater får det plats inuti figuren som vi jobbar med. Tittar vi på den här figuren, L-et, så kan vi räkna antalet rutor vi har i den. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kvadratcentimeter. Arean blir då alltså 7 kvadratcentimeter. Tittar vi i den här figuren så kan man göra likadant. Vi räknar antalet rutor som finns i figuren. Och då har vi 1, 2, 3, 4, 5. Arean blir då alltså 5 kvadratcentimeter. För vi får plats med 5 sådana här kvadratcentimeter rutor i figuren. Det är ju inte alltid som vi har en figur som är ritad på 1 cm utav papper där vi lätt kan räkna antalet rutor. Det kan också vara så att figuren är så pass stor att vi inte kan räkna antalet rutor. Därför behöver vi hitta ett sätt att räkna ut arean utan att behöva räkna antalet rutor. Om vi tittar då på den här rektangeln som vi har här så tittar vi först på hur många centimeter har vi på längden, alltså den här sidan, basen på den hela. Och då har vi ju 5 stycken centimeter. Tittar vi istället på bredden, eller höjden som man kallar det också, så har vi 1, 2, 3, 4 centimeter. För att då räkna ut hur många rutor vi har i utan att faktiskt räkna ruta för ruta så kan vi ta 5 gånger 4. För vi har 5 stycken kolumner med 4 rutor i varje. Och då får vi 5 gånger 4 som ju är 20 kvadratcentimeter. Skulle vi då räkna, dubbelkolla, så har vi alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Precis det som vi kom fram till när vi räknade 5 gånger 4. Jätteviktigt att ha med enheten när du svarar i area. Och när man räknar area är det alltid måttenheten, i det här fallet centimeter, och med en liten upphöjd 2 ovanför. Här har vi en figur, alltså en rektangel, där vi har måtten utskrivna. Den är 7 cm lång och 2 cm bred. För att räkna ut arean på den här figuren då så tar vi alltså 7 och multiplicerar det med 2. Och 7 gånger 2 är ju 14. Alltså får vi arean 14 kvadratcentimeter. När vi räknar area multiplicerar vi alltså längden gånger bredden. Och det här gäller framförallt på rektanglar och kvadrater. Längden gånger bredden. Jätteviktigt att ha med rätt enhet. När man räknar area ska den här upphöjda 2:an alltid finnas med. Har du en figur som är skriven i, eller som är ritad i meter och du ska räkna i meter så blir såklart enheten kvadratmeter, alltså ett m med en upphöjd 2:a. Räknar du i decimeter så blir det kvadratdecimeter. Räknar du i kilometer blir det kvadratkilometer. Så enheten är jätteviktig.